20 är 48. Hur mycket är 10% av 2400? Kan vi väl titta på den. Så har vi olika metoder jag ska använda. Så har vi 100% är 2400 kronor. Och 1% är 24 kronor. Och 10% är 24 kronor. Multiplicerar med 10 så får vi 240 kronor. Ett annat sätt att göra är att man kan använda delen. Det är inte. Det är att multiplicera hela och andelen. Här är andelen. I procent, i decimal form. Så har vi hela. Där är vår hela. 2400. Multiplicerar med andelen. Det är 10%. Det här är vår andelen. Eller 0,1. Multiplicerar man en 0,1. Eller dividera med 10. Det är samma sak att dividera med 10. Så har vi 240 kronor. Eller ni kan naturligtvis multiplicera med 1 så får ni 2400. Men då har vi en decimal där. En metod som några av mina elever använder så här. Så har vi 100%. Motsvarar 2400 kronor. 10% motsvarar, det vet inte de, så skriver de x. Så gör de så här. X dividerar med 2400, alltså den där, då dividerar de tillsammans, är lika med 10, alltså x. X är uppe, det måste vara 10 där uppe också, dividerar med 100. Och då multiplicerar de båda led med 2400. Det är ekvationslösning. För den här blir 1, så är de. X är lika med 2400. Så den här blir 1. Och den, så har vi 2400 dividerat med 10. Det är 240 kronor. Så tre modeller, som, eller metoder som ni vill använda. Det får ni välja vad ni vill använda. Och sen, det är bara A den som jag har gjort. Vi ska titta på B. Vad säger B? 5% av 2400 kronor. Så 10% är, motsvarar 10% av 2400 kronor, motsvarar 240 kronor. Har vi räknat i A. Det vill säga 5% motsvarar 240 kronor dividerat med 2. Därför är det hälften. 5% är hälften 10. Så har vi 120 kronor. C. 15%. Så har vi 15% av 2400 kronor. Det är samma sak. Så att säga 10%. Addera med 5%. Det vill säga 240 kronor och därmed 120 kronor. Så har vi, eller jag kan skriva här nu, 360 kronor.